Hej, Martin heter jag. Och det här är min Imola gula S3. Det är en 99 års modell Audi S3 som jag har köpt och påbörjat renovering av. Den är väl en bit ifrån färdigställd, men det är på gång med målet att göra en så nära originalrenovering som det går. Så allt är utgått ifrån att behålla bilens originalutseende så mycket som det går. För närvarande så är en original i motor, men den är ombyggd till bredbandslambda, så den är fullt mappningsbar via OBD och har i originalsystemet så har den inbyggt launch control, flat shift och sådana grejer. Så den är lite roligare än vad den är från fabrik. Och så är tanken är att det ska bli en fullt smidd maskin i den. Så jag ska bygga en motor som pallar runt 500 hästar, runda slängar. Den har uppgraderat chassi, så det sitter KV V3er, fullt justerbara coilovers på den. Det sitter 6-kolvs Porsche-bromsar fram med Golf MK4 R32 skivor. Justerbara kamberstag i bakvagnen. Helrenoverade brygger och länkarmar med Powerflex-bussningar i hela chassit. Och lite små grejer utvändigt på motorn. Där jag bland annat fått tag i ett Dahlbeck-insug som är original. Det är fabriksbyggt av Dahlbeck för 1.8T-motorerna, vilket är jävligt sällsynt. Och även en Dahlbeck-branded Forge-dump som såldes till 1.8 och 2.7 från Dahlbeck på tiden när det begav sig. Den har en av de ovanligare inredningarna, när den har gul Alcantara och svart skinn, vilket inte finns så många kvar av i Sverige. Den är 99 och då är den pre-facelift, men den har fått faceliftlykter, original Hellasenon-lykter som jag har renoverat och restaurerat. För de är betydligt snyggare än original. Som bilen är mappad nu så är det typ säkert uttaget. Det är ungefär maxat vad original turbo klarar av, och då ligger den på 265-270 hästar någonting. Newton har jag ingen aning om. Så det är ingen raket, men den har sin charm. När jag köpte bilen så var den ju 7 nyanser av gult. Så vi köpte bilen, körde hem den och så ställde vi oss och rev den i molekyler det första vi gjorde. Så en kompis som är plåtslagare gick på semester, och sen tillbringade han hela sin semester och hjälpa mig att rikta och göra den här karossen färdig för lack. Sen säger man ju ökänd puts. Så bilen ser ju ut så här året runt, dygnet runt. Jag är pedant rakt igenom. Och stort tack av det nu då, så är det tack vare Articlean som grejerna ser ut så här mestadels av tiden. Jag brukar inte bilen fruktansvärt mycket, men den har karaktär. Jag kommer aldrig sälja den här bilen. Bara renoveringen har varit en historia i sig, så jag vårdar den som mitt barn. Ett riktigt bra hjälpmedel när man är som mig och är pedant och vill ha bilen klinisk mest varje dag. Kör man i torrt klimat så att säga, så att man inte har kört i regn, så är ju alltså Articlean Booster fruktansvärt hjälpsam och för att hjälpa till att hålla bilen ren. För då är det bara damm du har på bilen, så är det bara att torka av den.
så kan man hålla den här typen av puts dagligen utan större insats. Så kan man ju, det är bara att ha med sig booster och mikrofiberduk bak i bilen, så kan man torka av den så fort man ställer sig parkerad någonstans. I alla fall när det är väl en sak när man brukar en bil, kör långt, flyger och grejer, men är man bara ute på en söndagstur så är det fruktansvärt lätt att hålla putsen.